Missa inte pyjamashjältarna på Disney Junior. Men nu är det dags för ännu ett magiskt ögonblick. Gecko har bestämt att han inte längre behöver hjälp av sina vänner. Han vill bara träna med någon som är starkare. Men deras träning går snart överstyr och det börjar dyka upp problem. Hur ska de lösa det? Uh-oh. Fast ni tränar bara, va? Supergecko muskler till er räddning! Här får du! Och här! Okej! Åh, tack! Och här får du! Fånga! Bra jobbat, Gecko! Du hade rätt. Bältbastian är en bra träningskompis. Säg hej då till era pyjamashemligheter, era supersnälla pyjamashjältar. Kom igen! Jag vill inte vara skurken! Oh, wow! Jag visste inte att den kunde flyga! Det kan den inte! Vad är det som händer? Gecko, vad har du gjort? Vi kan ha råkat skjuta på er med Romeos antigravitationsstråle. Så du menar att vi svävar ut i rymden? Förlåt mig! Kan den här göra tvärtom? Pyjamasrobot kanske vet hur man gör, men allt det här är mitt fel. Jag försökte visa mig duktig, och nu är mina pyjamasvänner i fara. Om inte, Bältbastian, jag behöver din hjälp. Allvarligt? Ingen mer bältskurk alltså? Näpp, dags att bli en hjälte! Dunderkast! Supergecko muskler! Gecko! Förlåt mig, det här är mitt fel. Jag... Vi kanske kan spara det till senare, när vi inte är på väg ut i rymden. Du har rätt, vi måste samarbeta nu. Kattpojken, kan du kasta kattränder ner till Bältbastian? För långt! Mina ränder är inte så långa. Jag kan ta ner oss lite. Uggleving, ving! Antigravitationsstrålen är för stark. Ett försök till. Håll i er! Uggleving, ving! Wow! Superkatt rinner! Ja! Okej, allihop. Dra med mig. Fortsätt! Jag klarar inte ensam. Dra hårdare! Vi behöver gravitation. Nu! Vi klarade det! Hurra! Tack vare sina vänner lärde sig Gecko att även superhjältar behöver hjälp ibland. Och att det är bra att alla kan använda sig av sina egna unika förmågor. Inget är som lagarbete. Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.